Jo, välkomna tillbaka till en ny video igen, liksom andra videon idag. Och jag vill köra lite en live-update. Jag är med på lite vad som händer och varför jag inte lagt upp och lite annat sånt där. Och varför jag inte gjort det förra veckan, så var jag sjuk och sådär. Då kunde jag inte göra videos för att jag mådde jättedåligt. Och ja, så det var därför liksom. Och sen vet jag inte vad jag ska lägga upp för content riktigt. För jag vill fundera på vad man ska lägga upp sådär. Det är därför jag inte lägger upp ofta liksom. Men alltså, men det är er support och er stöd som gör så att jag vill göra videos, eller det vill göra liksom lägga upp videos och så liksom. Och det är en grym support som gör det liksom, och ni visar så grymt support. Och det hade varit grymt om den här videon kunde också få 10 likes och så. Det har varit nice. Och just nu så har den här, så är vi 330 prenumeranter på den här kanalen, och jag hoppas att vi kan nå 500 prenumeranter innan året är slut. Det hade varit awesome. Då vet jag inte vad jag ska göra riktigt, men liksom, det blir nog nice. Och ja, alltså det har inte hänt så mycket runt omkring liksom. Jag har bara chillat och lugnt. Jag vet inte vad liksom, jag behöver bara lite videodier liksom. Alltså det är ju lite tomt i skallen lite sådär. Men har ni tips om vad ni vill se, så kommentera det gärna här liksom på kommentarsfältet, så låt mig få veta liksom. Och ja, Och om ni skulle vilja hjälpa mig liksom så här liksom, och liksom så skulle det vara alltså, så hade jag uppskattat om ni kunde dela mina videos eller mina vänner och liksom så här. Och ni behöver inte göra om ni inte vill, men jag hade uppskattat som otroligt mycket, och för att liksom så vi kan växa och bli en stor, eller så familjen kan bli större liksom. Och ja, det är så awesome om ni kunde göra. Ni behöver inte om ni inte vill, men jag hade bara uppskattat det som fan. Och jag märkte att ni gillar det jag gör, och det värmer så otroligt mycket faktiskt. Och det gör mig mer motiverad, och likesen och allt det där gör mig motiverad och sånt där gör det liksom. Och ni är så helt underbara, jag vill bara säga liksom. Och liksom, jag vill skapa någonting, jag kanske skapa någon serie så här liksom på någon, gör någon serie någonting så här. Jag vet inte vad, men vi kommer nog på någonting. Så att ja, liksom det blir så här lite life update så här. Och ja, och snart börjar jag skolan, och då blir det lite, då får vi se liksom. Då ska jag försöka pumpa upp så mycket video som möjligt. Och även om jag är trött och sådär, så ska jag försöka. Och ja, så kanske jag filmar ute också eller någonting, jag vet inte. Vi får se, men det blir nice, kanske hitta någon nice place att spela in. Liksom bara för att byta location och sådär, så att det inte blir samma location. Liksom så. Och ja, det tror jag hade blivit fett alltså. Och ja, det är så otroligt kul att höra. Att bara liksom att, ja, att jag blir uppskattad för mina videos, och att ni liksom tar er tid att kolla på mina videos liksom. Bara det är bara vems hjärtat alltså, för att det är så otroligt kul att se faktiskt. Och ja, det gör ju självklart mig motiverad mer än någonsin liksom. Och ja, vad mer ska man säga? Men ja, det blir lite så här som life update så. Det är inte så mycket mer som har hänt och sådär. Så jag ville bara säga så. Och nu jag tänkte faktiskt att jag ska avsluta den här videon. Det blir lite kort, men jag hoppas att ni gillar den ändå. Om ni gjorde det, tryck gärna tummen upp. Prenumerera gärna, ni som är nya till kanalen. Och gärna dela med era vänner den här videon. Det hade jag uppskattat så mycket möjligt. Jag vet att jag säger ofta, men det gör jag verkligen. Men ja, det var allting för den här videon. Hoppas ni tyckte om det, så att säga igen. Och då får ni ha det så bra, så hörs vi i nästa video. Stay awesome. Hej då.